Hajt Borebo som hittar in mot Lanto. Och Lanto skjuter. Här ute finns Robin Nilsson som inte kommer åt bollen, men det gör Lanto. Han spelar Portin. Finländaren har en bra bössa. Väljer att spela bollen mot Williams. Borebo trycker sig fram och sen passar han oschysst. Och det är straffspark för Gävle. Marcus Nilsson ställer sig vägen för Johan Oremo. Och det är straffdömt på Strömvallen. Tjugosjätte matchminuten. Här kommer Johan Oremo för Gävle. Och här kommer 1-0. Och det gör han sitt totalt 34:e allsvenska mål för Gävle IF. Och det är tangerat klubbrekord. Ismael mot Romario. Ismael får tillbaka bollen och prövar distansskott som Hedvall. Får vissa bekymmer med. Den målen tycker folk för Gävle. Kanten av straffområdet. Lanto lyfter bollen in. Och då nickar Nilsson fram till Oremo. Och vi har 2-0 för Gävle. Och Johan Oremos målsuccé fortsätter. Han gör mål på allt nu, Oremo. Emil Nouri. Nouri lyfter mot Elm som nickar mot Antonsson. Och Elm får bollen igen och Elm kommer till skott. Eriksson med skott mot främre krysset. Och då kommer Gävle här, 4-2 läge, Dio Williams. Får dock en passning som gör att han tappar farten. Williams är rättvänd här. Lanto finns med. Bertilsson spelar istället Oremo. Och Johan Oremo för hattrick! Ring för Kalmar. Ring med skott. Eriksson. Ganska mycket Kalmar nu i matchen. Ismael med skott. Antonsson. Och skott från distans och Hedvall sträcker ut. När Portin stod i vägen. Det är Williams nu för Gävle. Med chans att stänga matchen mot Staffa finns med. Men Williams skjuter själv och gör det utanför. Här är bordet byter på Marcus Antonsson. Sekvensen i matchen för Antonsson som här kommer till klackförsök undan av Hedvall. Nouri. Romario. Här är Tobias Eriksson med skottet. Tobias Eriksson med hörnan och det är väldigt, väldigt nära. Fin mottagning. Romario. Elm med det skottet. Räddning Hedvall och undan av Florén.